फुटेज चले लो और मेरी तो सबसे यार सब नहीं दे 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 इन सब को सब बताते लिट ऑन लास्ट फिर क्लोरा गुड हाउ ऑफ टीवी टिप्पणी han var en nog för han var en jätteduktig hästkarl, vi kan prata länge om det, så var han som människa helt underbar. Han ställde upp i alla väder och liksom behandlade alla människor lika och var en otroligt fin människa. Sen hade han ju liksom en gåva och en känsla för det här med hästar och den klassiska liksom hästkarl, det var han. Han kunde skörda höt och han drog ut fördagen och han lopp med dem, om jag säger så, hela kittet. Och du använde vi dig av honom som kusk även i stora lopp fram tills han blev väldigt äldre och körde lopp? Ja, han körde upp med en bitter änd om man säger så, även om han själv klev av på lite längre resor och större och så vidare på slutet, men så, det var liksom hans val i det avseendet, men han körde upp med ända in i det sista. Hur mycket saltar man Lasse? Jättemycket och det framförallt många gånger lite sådär, vad ska jag säga, med lite skämtaktigt, och så säger man när man har någon häst som inte travar riktigt bra så brukar man liksom, vart är Lasse, säger man liksom, för då behöver man hjälp. För var det någonting jag var duktig på så var det verkligen att balansera in i den där sista grammerna. Tackar, lycka till nu. Han är verkligen skriva under på att det var en fantastisk människa, Lars Lindberg, som jag både körde en hel del mot och körde åt på slutet också. Framförallt då på V75, hade en väldigt fin häst i bland annat Kejsar Augustus som vann här på Bergsåker. Jennifer, du har sett, tittat på provstarterna, favoriten Tre Santigriff, intryck där? Ja, men hon är väl lite speciell i stilen, men det var inte helt prickfritt. Inte helt rytmiskt i mina ögon. Samtliga i alla fall på plats vid starten bör komma kommandoord. Gör så också. Det här tredje spåret, det har ju spår som är ju normalt sett ett bra spår, men nu när de bara är tre på volten, enkelvolt, klart gynnsamt för favoriten. Är iväg. Favoriten kan inte öppna speciellt kvickt. Det går lite grann på nålar också rent aktionsmässigt. Det är nummer ett, Nisse Silver, som tar hand om täten. Ambitiös stil. Hur ser det ut för favoriten Tre Santigriff in i kurvan här? Hon får inte att fungera. Det ser rulligt ut i alla fall. Och ett Miss Silver som tog hand om ledningen vill väl köra den positionen. Hade galopp inledningsvis för 12 Beauty Wind och hejdlös galopp också för 13 Hevin Boko som är borta ur loppet. På väg upp mot passering 500 meter, ett Miss Silver. Åker fram och ställer en fråga då Kim Moberg med Tre Santigriff, men inga planer på att överlåta täten, Gustav Johansson. 500 meter på 15,8, långsam inledning. Ja, det är ju att han tog ju hand om ledningen så himla enkelt och nu ligger hon bra i handen på honom. Galopp för 7 IS Elisabeth bland andra par utvändigt. Då är det rygg på ledaren 2 Keen Rock som är trea på innerspår med 9 Welk. Fram då som 2 i andra spår nummer 6 Saga Dock. Strax passering 1000 meter. Kilometern går på 13,4. Ja, nu ser jag att Santigriff utvändigt är pigg nu också. Elva Orlando släpar lite i tredje par utvändigt, annars hade ju Mats Ljus hittat en bra position. Och där bakom Broder Magnus med även det då Fredrik Wallin tränade 15 Activated. Frågan är vad hon kan i sin årsdebut, avslutar det hela, gör nummer 14 juni, men vi har en pickledare i ett Miss Silver ut på den sista bort och långsidan. Ja, han försöker dra musten av konkurrenterna, men frågan är om det räcker hela vägen. Nu kommer de här som har tjänat lite mer pengar, Activated, hur är formen? Spännande att se upploppet. Först utvändigt favoriten Tre Santigriff. Tror du att favoriten kan lösa det trots löpningsförloppet? Jag tycker att stilen inte har blivit... Hon springer och tar om lite grann, men nu har ledaren inte mer. Galopp för ledande 1 Miss Silver. Blev lite oreda där bakom också. Försöker att ta sig ut nummer 2 Keen Rock.
grepp då när de svänger in på upploppet i andra spår för favoriten nummer 3, Sante Griff. Invändigt, 2 Queen Rock, de provar en bit ut i banan. Det är ju 15 Activated som kommer med en kvick avslutning längst ut i banan och är väl också på väg att ta sig förbi. Magnus Ljuse hedrar Lars Lindberg med en hejduttrande segergest och Activated tillbaka. Ja, nu är Fredrik Wallin överlycklig. Måste ju vara såklart. Vilken härlig avslutning. Plus betyg även till Sante Griff som kämpade på väldigt bra. Men Activated, ja, hon stod för klassen i gänget. Och jag försöker verkligen få tag i kan filma det. Fredrik Wallin som vinner med Activator, men han klarar inte detta. Det är ju en som betyder enormt mycket för honom som har byggt upp hans verksamhet. Och Activator var nästan på väg att sluta som tävlingshäst, men har kommit tillbaka i det här slaget. Vi får nog lämna Fredrik och ta det om en liten stund. Han är väldigt, väldigt känslosam och den här segern kan jag säga betydde oerhört mycket för honom. Vi tar honom om en liten stund. Han ville verkligen inte just nu. Han ville vara för sig själv och vi får respektera det. Givetvis. Vi konstaterar en fantomavslutning av den flyfotade Activated tillsammans med Magnus Ljuse. Vilken avslutning, Micke. Ja, hon avslutar rykande och... Ja, det är såklart jättekul att den här segermaskinen som hon då var innan hon liksom tappade bort sig på något sätt. Hon blev sjuk i Frankrike och haft svårt att repa sig. Men det här var ju lejonklon framme igen. Det är otroligt kul att se sådana här fina hästar när de kommer tillbaka. Det är stort. Activated som vunnit drottning Silvias pokal, storchampionatet. Hon var ju på väg mot eliten då. Åkte ner till Frankrike för att tävla och blev där nere svårt sjuk. Efter många, många undersökningar, så vi tittar här på Miss Silverskalotta nu, Gustav Johansson. Ja, hon såg ju okörd ut, så att hon hade säkert krigat om segern. Det går ju inte att säga hur det hade gått såklart när det är så långt kvar. Men trött var hon nog inte. Vi ska höra med Gustav Johansson såklart. Jo, vad gäller Activated där, hon blev ju svårt sjuk då i Frankrike. Efter många undersökningar så visade det sig att hon hade drabbats av en bakterie. Man hittade på den via odling och det krävde speciellt penicillin för att komma till rätta med det. Men det slutade inte där, för hon hade ju gått ner sig av det här såklart under tiden. Lång väg tillbaka för Activated, och som Patrik påpekade, Fredrik Wallin trodde nog inte på det egentligen.